Och min pulsengäst, han kommer ifrån Roslagen. Mina damer och herrar, Christer Henriksson! Tack så. Välkommen. Tackar. Hur står det till? Bra. Ja. Bra, jag är på gott humör av den där ja. Historien där. Det där är, tycker jag, det är en, alltså, jag kan inte hela Engströms. Nej. Men den där har jag hört på så många gånger och den är lika rolig varenda gång. Ja. Och det är så roligt det där för att just Loskäret, ja. Det är alltså, när jag sitter på, i min barnkammare så att säga, mitt barndomshem finns ju kvar fortfarande, mm. då ser jag Loskäret. Så det, ja. Är, det är så nära en på. Ja. Så jag känner mig väldigt hemma. Ja, vad skönt. Ja. Ja. Men jag tror Sigurd Wallén har väl gjort den här på skiva också. Ja, just det. Många, just det. Riktigt, ja. Jo, Christer, född 12 november 1946 i Heverö. Ja. Grisslehamn. Ja, man säger Väddö, Grisslehamn. Ja, ja, Heverö. Ja, Heverö kommun, ja. Ja. Ja, just det. Och där växte du också upp och din far, han var ju fiskare och hade fiskaffär. Ja. Hade du någon liten tank innan, alltså fortsätta med fiskerit eller? Nej, det hade jag inte, för det var för tidiga månader. Ja. Det är då man blir skådespelare, ja. Om man inte vill gå på månaderna. Ja. Nej, det hade jag faktiskt inte, utan nu sen har jag fått gjort det här loppet som skådespelare. Ja. Nu kan jag längta tillbaka. Det fanns en tid när jag liksom tyckte nej, inte liksom tillbaka till Island. Men nu börjar jag längta tillbaka till Island. Men alltså, nu går det ju inte liksom därför att det är ju hugget som stucket om man är fiskare eller skådespelare. Därför att det är ju lite arbetstillfällen för skådespelare som det Torskålands hav numera. Så, att det, så det är okej. Okay. Ja. Men du gillar fisk fortfarande? Jag gillar fisk. Jag tänkte på Bagarns barn. Och Nej, så har det inte varit. Nej. Sen är det då så här att grundskolan i Grisslehamn och så latinlinjen i Norrtälje. Ja, just det. Och då du fick ju bra betyg. Ja. Så du skulle ju kunna egentligen fått vilket jobb. För att det här med teatern, det fanns inte riktigt i din värld ännu. Nej, det fanns inte. Utan det började när jag gjorde värnplikten. Ja. Så låg jag på en lucka med väldigt många intellektuella. De var präster och de var väldigt teaterintresserade. Ja. Och då började en teaterlinje. Ja. Och jag var inte med på den där teaterlinjen. Och då så skulle de ha ett uppspel och det fattades en kille. Mm. Då bad de mig vara med. Det var Bernard Shaw. Ja. Och då, vi hade inga pengar, så de sa nästa gång betalar vi kronotan om du är med. Och så var jag med. Och så var det en dam där som var pedagog som sa, jag tycker du ska bli skådespelare. Uh-huh. Och då tänkte jag, ja, varför inte? Så jag ringde upp Margaret Weivers i Norrköping. Uh-huh. Som var skådespelare. Det är lite intressant där då. Så att det är just där då när du gör denna inhopp på luckan så att säga i den här pantomimteatern då. Mm. Det är då du känner att det här vill jag göra. Men det har inte funnits någon tanke någonstans att du skulle vilja hålla på med teater innan det här med Norrköping, Linköping? Jo, alltså jag tror det har funnits. Men det är också sån där, alltså det var så omöjligt, du vet, att säga i Grisslehamn att man ska bli skådespelare på den tiden. Det lät som att jag ska bli filmstjärna i Hollywood. Så det förstod jag att det är någonting man ska tiga med. För annars kan man bli ansett som byidiot alltså. Ja. Om jag säger att jag ska åka på Grisslehamn och bli filmstjärna. Ja. Så att det, alltså, jag tror att det är så för många som vill bli skådespelare. Jag tror det är så fortfarande. Det är någonting som man förtiger väldigt länge. Därför att det är sånt. Det låter så anspråksfullt på ett sätt. Att säga att jag ska bli skådespelare. Det låter som man har ett väldigt stort självförtroende då. Mm. Så att jag tror att det var någonting sånt där som jag inte riktigt ville säga högt. Mm. Kanske ens till mig själv. Därför att det är ju så att rädslan också för att misslyckas med det var ju då att nästan man förtiger det för sig själv på något sätt. Mm. Jag tror faktiskt att det var en väldigt stor dröm för mig. Mm. Men att jag teg med den, och det gjorde jag också när jag sökte in på scenskolan. Det var ingen som visste att jag sökte in. Mm. För jag tänkte att jag söker in och sen jag ville bli läkare. Mm. Det var en sån där dröm som jag kunde säga högt och som pappa och mamma blev väldigt glad för. Ja. Det blir ju alla föräldrar om barnen kommer hem och säger att de ska bli läkare. Ja. Och så
då tänkte jag det, och när jag åkte till Malmö och sökte så berättade jag inte det för någon att jag skulle söka in på scenskolan, utan jag tänkte, jag gör det en gång. Mm. Och det är ju så att det är ganska ovanligt att man kommer in första gången. Mm. Mm. Och så tänkte jag, men då har jag gjort det. Och sen blir jag läkare. Mm. Och sen kom jag in. Och så kom jag in och tänkte, då går jag scenskolan. Ja. Och så blir jag läkare. Ja. Och så gick jag ut scenskolan och så fick jag jobba vid Vika Band på Stockholms stadsteater. Ja. Och skulle göra Peer Gynt. Och så tänkte jag, då gör jag Peer Gynt och så blir jag läkare. Ja. Och så tänker jag fortfarande, nu är jag du sitter här och nu blir du läkare. Sen så blir jag läkare. Varsågod nästa. Varsågod nästa. Ja. Men du pratade lite grann här om Margaret Weivers. Ja. Det var alltså din första teaterlärare. Ja. Och... hon då, du jobbade tillsammans med henne och då är det, hon är ju en väldigt varm människa, både hon och Bertil Nordström är en varm och trevlig människa. Och du fick ett väldigt bra förhållande till dem och din första regissör blev Bertil Nordström. Det blev Bertil, ja. Ja, Illa Wendel. Illa Wendel. Ja. Med, ja just det. Mm. Ja. Med Margaret också. Så ja. Med. Och sen, hette det... Canterbury Sägner någonting sånt. Canterbury där. Tales. Ja, ja Canterbury Sägner. Ja, okay. Och här någonstans då befinner vi oss när vi ska titta på första inslaget med Christer. Och det kommer här. Är det här fiska hästar? Det finns ju inga hästar. Jo. Du vet du det då? Vi ska låna de här bönderna. Vi ska låna dem, men vi ska inte låna de här bönderna. I backar. De stannar så länge det finns något kvar att äta i byn. Ja, just det, de suger ur byn och de där andra. De kan, de ska bara ha. Men man kan ju inte göra någonting åt i alla fall. Vad är det? Men du menar då? Vi kan ju stå alla hästar där. Det går inte. Med alla svenskar där borta. Det går inte. Vi behöver hästar och vi ska ha hästar. Och du ska hämta dem. Regnskanten där borta. Det tar vi en let. Sen tar vi skydda buskarna. Då kommer ända fram till stengärdet. Ja, det är nog rätt. Sen då? Sen är det bara gå fram och hämta hästarna. Så du bara gå fram och hämta hästarna? Ja, du vet ju hur du ska sköta dem. Anna. Var ska du gå då? När du kommer fram till stengärdet så vänta på en signal från mig. Vad då för signal? Jag märker nog. Anna! Vad ser det? Ja ja. Har du sett det här sen det? Ja, jag har faktiskt sett det. Jag såg det för 10 år sedan. Ja. Ja, då fick jag upp en sån gammal kassett från Malmö. Ja. Ja, ja. Mm. Det var ju musik i den här serien. Det gjordes ju musik. Ja, fråga inte vem som har gjort musiken. Jo, jag tänkte fråga dig vem som gjort musiken. Jo, men jo. Jag tänkte, så medveten är du. Nej. Jo, men det är en mycket känd kille som spelar flöjt. Och det är, om du står i ditt Grisslehamn och tittar ut ur Ålands hav så kan man höra den här musiken. Han skriver säkert, det brusar lite och åar och grejer. Och sen, hans mellannamn låter som en nysning. Jisson. Nyström. Nej. Då får du poäng bara för det tycker jag nu. Ja. Nej, det var faktiskt Björn Jisson Lind. Ja, Björn Jisson. Ja. Det visste du. Ja, det visste jag. Ja, det ska jag. Ja. Björn Jisson Lind gjorde musiken faktiskt. Ja. Om vi nu då går framåt lite grann i karriären så är det då så här att du kom ju sedan med då som du själv sa till Stockholms stadsteater. Mm. Debutrollen var ju Peer Gynt. Den stora debutrollen. Ja, okej, okay, okej. Okay. Ja. Och den uppsättningen var ju lite annorlunda egentligen. För där var du den unge Peer Gynt. Och Kevin Jen var den äldre Peer Gynt. Jaha. Och man delade jag trodde det skulle vara frågan. Vem var den äldre Peer Gynt? Tänkte jag, den kommer jag kunna. Och vem var den äldre? Det var Kevin. Ja, ja. Sen hände det någonting där. Ja, just det. Ja, just du drabbades det. Utav jag drabbades scenskräck. Scenskräck, ja. Hur, vad var det som hände? Alltså, jag tror att det är så många som har svårt att förstå det här. Mm. Hur det kan bli så. Ja, det har jag också. Ja. Efterhand. Väldigt svårt att förstå det. Därför att det var någonting som... Det hände... Alltså, det började så här med att jag blev alltid hes när jag pratade.
Och det var ingen som kunde förstå varför jag blev hes. Det var upprinnelsen till det hela. Och det var, jag gick till alla talpedagoger och allt, och alla kunde bara konstatera att det var inget fysiologiskt fel på stämbanden. Och sen så blev det där värre och värre. Så till slut så blev det så att jag knappt kunde andas på scen. Och jag gick till olika läkare och det liksom man kallade för olika saker. Och jag fick penicillin och jag fick det och jag fick det och jag fick det. Och det blev aldrig bättre. Sen var det en föreställning som jag blev sjukskriven några dagar och fick åka ut till Gislahamn och vila med. Det var Viveka Bandler som sa, nu lägger vi ner det här 4-5 dagar. Mm. För jag började avbryta föreställningarna mitt i. Gå hem alltså? Du avbröt och gick hem? Ja, jag kunde inte fortsätta. Nej. Jag kunde inte fortsätta för jag kunde inte... Rösten pajade, jag kunde liksom inte. Och då så åkte jag hem till Gislahamn och där vilade jag 5 dagar, en vecka. Sen så kom jag tillbaka och skulle spela. Och jag trodde jag skulle spela och då kom jag ihåg att när jag skulle gå in på scen så mötte jag en kollega som sa, hur mår du, sa han. Och sen, jo jag mår bra, jag mår mycket bättre nu. Och sen, jaha, sa han, men fan du är ju alldeles grön i ansiktet. Jag är grön, sa jag. Ja, och så gick jag in på toaletten på Stadsteatern, så tittade jag med. Så var jag alldeles grön i ansiktet. Och då tänkte jag så här, fan jag måste vara rädd. Men det var att jag kände inte det själv. Och så gick jag in och spelade och så hade jag sceneri nere. Och så skulle jag lyfta, alltså skulle jag springa en diagonal upp på scen. Och när jag lyfte det ena benet så var det, alltså det var 3 ton. Och jag fick inte upp det. Och då tänkte jag så här, alldeles klart att nu dör jag. Och svårare än så här är det inte att dö. Och så såg jag Anita Ekström som var min, som spelade Solveig. Hon stod längst där borta och jag skulle upp till henne. Och det var väl kanske faktiskt avstånd var 7 meter. Och hon försvann som i liksom en tunnel, så det var 7 kilometer bort. Och jag tänkte, det här är omänskligt att jag ska gå 7 kilometer. Förlåt. Så. Och så gick jag i alla fall. Jag tänkte, jag börjar att gå. Och sen kommer jag inte ihåg någonting mer. Mer än att jag vaknade av att någon skrek. Han har dött. Och då tänkte jag, det är jag har dött. Ja, så enkelt var det. Och då kom den kvällen så var det en läkare från Sofiahemmet som var där. Mm. Och han kom in efteråt till år sedan. Och då så tog han mig till Sofiahemmet. Och så låg jag där och då tog de alla såna här EKG:n och de tog alla järn, alltså mycket blodprover och alltihopa. Och då konstaterade han att jag var hur frisk som helst. Och då kom han in en morgon, kommer jag ihåg, med hela det här med alla kandidater. Alla kom in och klapprade med vita träskor. Och de stod runt den här sjukbädden. Och så sa han så här till de här kandidaterna att skulle ni kunna gå ut ett tag, jag vill vara ensam med Christer. Och då satte han sig ner, kommer jag ihåg, och vid sängen. Och så sa han att, ja Christer, det är så här att du är väldigt, väldigt frisk. Men jag tror att det är så här, sa han, att du har fått scenångest. Och när han sa det så började jag gråta på ett sätt som jag liksom aldrig gjort förut. Utan, alltså de fick komma så här med, du vet, det var som, jag fick upp magsäcken i mun och de stod med såna här med rondskålar. Va? Och han sa, jo men det går över snart. Och systrarna böt rondskålar så här hela tiden. Va? Och så låg jag väl kvar där en dag. Och då var det så där klart för mig. Och då tänkte jag naturligtvis, nej men nu blir jag läkare. och då gick jag till Viveka Bandler och sa det att nu slutar jag med det här. Och det sa hon att det gör du inte. Nej. Jo, så det gör jag. Och jag var ung och väldigt rädd för Viveka Bandler. Det var vi alla. Eller man hade väldigt respekt för henne. Men där kände jag att där rådde jag på henne. Så jag sa upp mig. Och hon sa, nej du får tjänstledigt. Nej, jag säger upp mig, sa jag. Och då började jag på Sabbatsbergs sjukhus
så tänkte jag att då börjar jag som alltså sån här natt alltså nattvak ja. Just det. Och där satt jag och tänkte att nu gör jag det här ett år. Jag hade ju småbarn också så ja. Det var ju tvungen att försöka. Och det var ju väldigt skönt och jag visste att jag kommer aldrig mer börja med teater. Och det var oerhört, alltså det var jätteskönt. Det fanns ingen sorg i det. Men sen när jag satt där i ett år så var det som om det vaknade på nytt. Alltså det plötsligt så liksom efter ett år så tänkte jag så här, nej, jag måste tillbaka en gång till alltså och försöka. Mm. Och då gick jag tillbaka och så sitter jag här. Ja, och är fortfarande inte läkare. Nej, fortfarande inte. Nej, det är för sent. Ja. Mm. Ja, jag tycker det är väldigt intressant att lyssna på faktiskt. Mm. Ja. Nu ska vi ta och titta på nästa inslag. Ja. Det låter så abrupt att säga så efter det här. Nu ska vi titta på nästa inslag. Ja. Och det kommer här. Mm. Fråga vilken serie? Nej. Det vet du. Ja, du ska inte vara så säker. Säg det då. Kära farmor. Ja, kära farmor. Det är rätt. Ja, det är lite rätt. Ja. Okay. Och så såg vi John Harrison. Ja. Men då var det så här, själva farmor här. Ja. Hon var alltså dotter till någon. Och vad hade han för yrke? Det är genomgående hela... Dagmar. Skandalöst. Ja. Alltså. Dagmar Margareta Krook. Och hon var dotter till... En riktig bit. Slaktare. Ja, slaktare. Visst var det så. Ja. Slaktare. Ja, ja. 5,5 timmar på scenen i ditt stora genombrott som Arnold. I pjäsen Arnold. Kan man säga det? Det var det stora genombrott. Ja, så säger alla andra, men det tycker inte jag. Jag säger alltid Per Grynet, men det var... det var mitt fjärde genombrott. Nej. Hur som helst, det var en succé. Ja. Och 5,5 timmar på scen. 5,5 timmar på scen. Mm. Och då undrar man ju då, hur går det till? Hur kan man göra det? Alltså, jag menar... Det går väldigt bra när man spelar i... Alltså, du vet att... Fungerar inte en föreställning, nej, så är ju en kvart, 8 timmar, ja, kan ju vara ändlöst, du vet ju själv. Ja. Eller kanske alltid funkar för dig på scenen, men du vet va. Det var en sån succé va, ja, så att du vet att det var, publiken bar en i mål varenda kväll. Mm. Man behövde bara gå in, så var det inga problem. Därför att det var en sån, och det var också en sån föreställning som man blev så glad av att spela. Därför att den var så rolig och den var så bejakande och så, den hade ett sånt hjärta va. Det var liksom något sånt där lite makalöst att vara med i. Mm. Det tyckte vi nog alla som var med i det där alltså. Om du tänker nu då, när du började med teater så hade jag läst en intressant artikel då med dig och Kevin igen då, när ni pratade om repetitionsarbetet och hur man jobbar. Så om du ser, och då, du har berättat att när du skulle spela på kvällen, spela teater på kvällen, så började du förbereda på morgonen. Mm. Det var så teater hela tiden och så. Hur är det idag? Kan du hitta koncentrationen mycket snabbare? Ja, alltså idag, nej men du vet det där höll på att förstöra mitt liv. Ja. Och jag tror att så här, eftersom, nu kan vi gå tillbaka till scenångesten. Ja. Att jag tror att det var där ur, om man kan hitta någon förklaring på den, så tror jag att det var från det jag vaknade på morgon, så var hela mitt liv bestod av att jag skulle stå på scen på kvällen. Jag kunde vakna 4:45 på morgonkulan och vad konstigt jag låter då. Nu ska jag försöka testa den här repliken. Ja, men det är jättekonstigt. Alltså så, och så gick jag då, så hade vi små barn och jag var alltid frånvarande. Alltså i livet var jag alltid frånvarande för att all koncentration gick åt till att vara till att det jag skulle göra på scen. Mm. Och det var det där jag tror på något sätt att kroppen så att säga kollapsade åt mig, därför att jag var tvungen att förändra någon slags inställning till jobbet. Och det gjorde jag faktiskt med den här Arnold när vi repeterade den, och
Den var då en 5,5 timmar. Den var 5,5 timme. Dessutom skulle jag vara rolig. Och alltså det är ju en mardröm. Mm. Att veta att man ska vara rolig 5,5 timmar. Alltså det är. Och det började när vi hade de där. Började med de här små publik... Det var bland annat det första publikgenrepet vi hade, va? Så kände jag det här kravet på att vara rolig. Att när jag kom in så var det ingen som skrattade alls. Och jag kände att nej, men nu tuppar jag av igen. Alltså. Det här är förfärligt. Uh-huh. Och då sa den här regissören Jen Mogård till mig. Uh-huh. Så sa han att vad gör du? Alltså, vad gör du innan du går in på scenen? Uh-huh. Och då sa han, jag koncentrerar mig, sa han. Koncentrerar på vad då? Jag koncentrerar mig på att vara rolig. Uh-huh. Så jag sa, men det kan du inte koncentrera på. Därför då blir du ingen rolig när du kommer in. Uh-huh. Du måste komma in, säga första repliken. Och sen se vad som händer. Uh-huh. Och sen bara gå vidare. Uh-huh. Och på något sätt så, jag gjorde det andra kvällen. Uh-huh. Så tänkte jag, okej. Okay. Och han sa så här att, koncentrera dig aldrig. Utan liksom prata med kollegor så länge du kan. Och så går du in på scen bara och så säger du första repliken. Mm. Och då gjorde jag det. Och det blev skitbra. Skitbra blev det. Så jag jobbar så fortfarande. Ja. Att jag försöker vara på teatern 5:05. Det tycker jag är väldigt tidigt. För då har man 5 minuter på sig att bli nervös. Ja. Så att jag skulle gärna vilja bara liksom direkt gå in. Och det är mycket bättre. Sen har jag nog lärt mig det där väldigt mycket. Alltså eftersom jag har filmat en del. Ja. Och då är ju, det är ju liksom verkligen filmen. Det är ju den där liksom... Alltså det är den här korta koncentrationen. Ja. Att du måste liksom i 3 minuter direkt koppla på och sen så koppla av. Och sen sitta och vänta 2 timmar för att koppla på igen en halv minut. Va? Hade du nytta av det där tycker du när du gjorde rollen i Rederiet? Alltså, ja. Att koppla på det där så snabbt. Ja, visst. Alltså, i film är det livsnödvändigt alltså att man har den... Mm. Att man har den. Vi ska se hur det ser ut i Rederiet. Här, det kommer nu. Jag ska ge dig ett gott råd. Vadå? Vad fan är det frågan? Va? Jag sa att vi skulle lägga ner verksamheten idag. Jag gjorde ju allt för att stoppa det, men det var för sent. Skitsnack! Det är sant! Jag försökte få ta på dig för att berätta om det, men du har varit som uppslukad. Ja visst! Vilken tur att du hittade mig istället. Det var en liten kugget stort hjul. Ja, det är klart. Och det är jag som har det hjulet rullande. Jag svär på att jag försökte få tag i. Gå aldrig bakom min rygg igen. Finns ögon överallt. Ja. Vem tittade fram bakom skynket? Nej, jag ja. Ja. Nej. Jo, det är ju så här att Rederiet är ju då en samproduktion. Det är drama som gör Rederiet, kanalet drama. Ja. Men det samproduceras med ett annat land för att det ska gå smidigare och lättare. Och då har ju vattnet... Finland då. Ja, just det. Och det heter... Om man tänker på Bert-Åke Varg så kan man få fram kanalnamnet, tänkte jag. Yle. Ja. Yle 2 till och med, alldeles riktigt. Titta vad bra det blev. Ja, visst, alltså Yle 2. Ja. Nu har du gjort så mycket. Du ser ju tv, teater, filmar och teater och sådär, scenteater och så. Jag brukar tänka så här, man brukar hitta en punkt i ens liv när allting känns väldigt motigt, att man går tillbaka till just den punkten. Alltså jag tycker liksom på något sätt att det är väldigt lätt att det är... Att, det blir ju också när man blir äldre att man måste också... Ibland så tycker jag man måste påminna sig själv om varför man en gång började. Mm. Alltså det är faran tycker jag liksom på något sätt när man blir vuxen. Mm. Att man glömmer det där barnet inom en som ville det här så mycket. Mm. Och så jag kan nog tänka så att
ibland så känner jag så här att jag skulle kunna säga nej till saker. Men så finns det någon liten grabb i mig som jag liksom, som jag blir påmind om, så säger han, som säger, så tänker jag så här att nej, men han skulle nog gilla om jag gjorde det. För han drömde om att göra det här en gång. Och då säger jag ja. Och då vaknar den där grabben i mig. Jo, men det är så. Jag har de där minnena faktiskt ganska starkt. Och de vill jag inte förlora därför. Jag vill inte på det sättet bli vuxen. Nej. Vi ska ta nu och titta på den gråtande ministern. Ja. Hej, Sven. Hej. Hur har du haft idag? Jo. Jag kom just på att jag glömde köpa vin. Vem är Anja Kallik? Anja, vad sa du? Anja Kallik. Varför frågar du det? Hennes syster var här idag. Beatrice Gallick. Du vet att hon ringer mig hela tiden. Hon måste vara tokig. Alltså, hon pratar om sin syster hela tiden och jag vet inte vem människan är. Jag har pratat med Nordor om det här. Jag vet inte hur jag ska få stopp på det. Vad sa hon då? Det spelar ingen roll. När du ändå inte vet vem det är. Eller hur? Vivekas Heldal. Ja. Ja. Jo, det här var alltså hämtat ur den gråtande ministern. Och nu tänker jag frågan, för nu är det väldigt nära kanonbra. Vem var det som i denna serie spelade statsministern? Det var Sten Ljunggren. Ja, men visst är det så! Så. Vad står närmast nu då? Den här Veranda för en tenor har ju gått alldeles lysande. Ja, det har han gjort. Ja. Och närmast? Närmast börjar jag nästa måndag och repeterar Cyrano de Bergerac. Ja. Kul. Kul. Så det blir ingen läkare? Du kommer aldrig bli läkare. Nej, jag tror inte det. Jag tror det är för sent nu, va? Mm. Tack snälla Christer Henriksson för att du ville komma hit. Mina damer och herrar, Christer Henriksson! Tackar. Tack så mycket. Tack så mycket.